Allihopa, här kommer del 2 av min 50 saker ni inte visste om mig. Så om ni vill se den, alltså vad blir det, nummer 11 till 20, så är det bara att fortsätta titta. Jag kan inte få ihop mina fingrar helt och hållet. När jag håller ihop mina fingrar så ser de ut så här. Och de ser ut så här. Ja, som ni ser. Om jag håller dem rakt så får jag inte ihop dem överhuvudtaget. Men om jag gör så här så, ja, det är så här jag håller mina händer rakt. Och jag får då inte ihop mina fingrar. Jag har ett födelsemärke på mitt finger. Hur många har det liksom? Där! Jag är helt värdelös på matte. Jag läser massor av böcker. Det är till och med så att jag hade mitt nyårslöfte. Mitt nyårslöfte var att jag skulle skriva ner alla böcker jag läser för att komma ihåg det. Jag får skuldkänslor för i princip allt jag gör. Jag hatar allt som har med romantik att göra. Jag borstar mitt hår hela tiden. Jag vet att jag sa det i den förra videon, bara så här lite snabbt. Men jag borstar verkligen hela tiden. Vi säger kanske 10 gånger om dagen. Jag börjar bli rätt trött på att blogga, men jag älskar att YouTubea och jag önskar att jag kunde göra fler videos oftare. Jag ångrar nästan att jag töjde mina öron så mycket som jag har gjort. Men bara nästan. Jag ska tatuera in Hello Kitty. Så är det bara. Det var alltså del 2 i min 50 saker ni inte visste om mig. Så om ni vill se fortsättningen, alltså del 3, 4 och 5. Ja, jag vet det blev 3. Så är det bara att stanna på min kanal inom de närmaste dagarna, veckan, så kommer de att komma upp. Även en till video som inte har med det här att göra. Jag hoppas ni vet vad jag menar. Men ni får ha det så jävla pissbra. Så hörs vi sen. Habla, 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 habla. Jag älskar att filma i det här perspektivet. Jag har ett födelsemärke på mitt finger. Fan. Jag börjar bli rätt... Oj.